Man kan ifrågasätta om de är rätt utformade, traineejobben, så som de var tänkta för arbetslösa ungdomar. Det är alldeles uppenbart att där behövs de inte längre, för ungdomarna har fått andra jobb. Traineejobben, alltså en kombination av en anställning och en yrkesutbildning, presenterades i vårbudgeten 2015. Syftet är att minska ungdomsarbetslösheten och underlätta generationsväxlingen. Men då många unga istället fått vanliga anställningar, så menar arbetsmarknadsministern att åtgärderna behövs på annat håll. Vi har fått en stark utveckling på arbetsmarknaden så att ungdomsarbetslösheten kan sjunka också utan de här insatserna. Så då får vi fokusera på de andra problem vi har, och det är framförallt nyanlända, och vi har också en hel del ungdomar som har kommit sent i tonåren. De kommer behöva insatser, men kanske då inte traineejobb, utan då får vi göra de insatser som passar till den gruppen.